Backa du ner till verkstaden och lägg upp batterier där. Mm. Den där har vi på liv. Han är lös. Han är lös, ja därför hör ni. Men den köper man på Lantmannen och 1300 styck plärans. Ja, här får vara 1,5 meter lång. Det är inte en gång igen. Nej, de sa det här var så tjafft. Jag har inte långt kvar. Fick du inte sitt fram? Nej, jag känner mig säkrare i bagagen. Som alltid. Jag som har tänkt. Och närmare, jag säger till om du börjar brinna. Jag har suttit bara lite så att jag... Ja, jag tänkte gå över. Och så får jag ha hört på resten av föredragen och allting och sånt där. Och det har varit bara värre och värre. Är det mjölksyra som har? Ja. Vi får dit och hade ju ryggsäckar på oss med öl och strabbingen och kräftor. För en del åt ju strabbingen så en del åt ju kräftor istället. Och en del åt ju falukorv. Så vi var 7 stycken på min Honda 125. Sitsen och allt det där. Ja. Jag ser så vi vet inte vad vi gör. Ja jävlar någon fjädringsväg. Could have been worse. Klimatförändringar, översvämningar, torka och jordskred spår FN-universitetets institut för miljö och mänsklig säkerhet har gjort tusentals människor hemlösa. Internationella organisationen för migration, IOM, har sedan 3 år tillbaka upprättat en särskild klimatflyktingsavdelning, förklarade chefen på IOM. Ja, det är bra. Har du testat? Vadå? Mountainbike? Nej, jag är säker på det. Sen. Men alltså, det funkar ju. Grabbarna där. Ja. Och vad vi kör upp. Ja, på den här tävlingen. Nej, men det. Ja, härligt.
Nästa gång får jag. Ja, helt oförberedd. Fy fan, den är ju bra. Kanske ska ha en olja på den där grejen. Nej, här att vad heter nu? Man tar Det- på en jävla massa dunkar. Och sakta. Du får ljud. Tack Robert Hanna, riksdagsledamot för Liberalerna, som berättade om sin dröm om Nive. Och kanske är drömmen också beroende av stödet från de olika kristna grupperna i exil, som idag lever långt ifrån det olika. Hallå Fabian! Men då ses vi! Ja! Ja. Det är snart. Hej tjena! Läget? Är det det? Börjar glappa i... Nej, den är helt okej. Man vill strax till Åre. Vi stannar strax till Åre. Och så... Här. Och så var det upptaget på toaletten. Det var ju panik. Så det var bara att gå bakom och pissa då. Och där såg snuten. Man står sig då när jag är hemma sen. Ja, det är så bra. Samma. Hej då. Hej då! Härligt. Sex om du inte hör annat. Okej. Hör du annat så utsätter man en timme till. Just det. Bra. Men utgångspunkt är att i värsta fall så kommer du hit och så säger man... Ja, men jag bor ju här bara så det Ja, är... men precis. Ja. Hallå, Black Magic Air som är på gång. kamera till Paul. Varsågod, fixa. Då löser han det. Varsågod. Ja, tackar. Ja men för fan vad det här känns fel. Mera. Så, då har ni löst problemet. Och så passar du för glas.
Men gud vad roligt. Ja. Vart lägger du ut den då? Det är bra. Jävlar fort det gick på andra hållet. Jävlar vad snabb den är. Han var snäll i ögon. Han gick ut mot vinden så han dök inte någonting. Ja, just det. Kalle. Nej, men tog det. Nu är det salt. Över till salt. Nu. Och sen ner. Och sen dit. Sista så, jag kommer inte kunna vägleda dig för jag har ju min akrobatskärm så att fan, jag tänkte, du kommer inte, du räknar inte med att du ska vara kvar här. Följt instruktionerna hela tiden. Så, dit och sen dit. Ja, fullt efter. Du sa ju att du skulle längre fram. Nu är det dags att avbryta. Så, nu ska vi ut dit. Ut ur landningen bara. Du såg bara simma och vifta med armarna. Jag tänkte, det är hål. Det måste vara. Framåt, inte neråt men framåt med benen. Och så när du har full rak fot framåt tar du foten på nästa steget, tar du båda fötter på speeden och så trycker de framåt. Och jag kan ju inte se om du speedar. Vad tyckte du om regnet då? Får se va. Hur eleverna lär sig landa. Det är så bra. Till och med när den är död så att säga. Ja, det är telefon. Nej, vad heter den här? Så att egentligen behöver vi en till sån här likadan på bryggsida. Vi har nog vänt upp och ner på honom. Sista 40 metrarna ner till stranden. Men sen flög jag senare och då var Marie med på kameran. Då stod... Det räcker långt. Ja, precis. Att man får in den i selen, det är det. Handtaget först. Och sen drar jag lite snett utåt och framåt. Där kommer den. Ja, perfekt. Perfect take-off. Ja, ja. Ja. Ja, du flyger tandem. Ja. Det var väl trevligt. Jag tror är det att du får mer projicerad yta. Så. Ja. Så lite mindre broms och vända om. Perfekt. Tackar. Väder. I förhållande till skärmen och till den vinden.
Jättefin stad. Den där lilla... Den kan du se. Här också. Här också. Och så där. Här, på sidan där. Sidan här. Det är telefon ni pratar om. Nej, bara headset till headset. Bluetooth direkt. Ja. Jag sa att jag skulle ha minst 2 fel, men nu har jag precis 2 fel. In i kabin, ja. Jajamän. Ja. Har du extra minneskort? Nyrört mitt som jag använder. Nej, det var... Det var värt det. Värt vänta. Ja. Det var värt att vänta. En suverän dag. Den som väntar på något gott. Ja. Ja, det först att landa på den här huset egentligen. Vi har ju haft det. Jag brukar göra en film varje månad. Ja, just det. Så att du kan... Ja. Jag kan skicka det. Fika eller någonting och så bara, men vad fan är koppar då? Men de står ju på bordet. Även om du åker. Ja, de tar bra. Plankrätt. Lite för att jobba med ställningar, sitter och jobbar med båtplank. Då är de där lite större grejerna som man ska... Ja, det är färdigt. Du får liksom... Ja. Hallå! Ja, det är perfekt. På sin plats. Ja. Det kostar ju på så väldigt mycket och märkvärdigt istället. Det är människorna som räknas. Ja. Nej, jag har ingen koll. Ja, men vi ses. Tack! Ja, hej. Är vi i mitten någonstans? Götamedlemmar. Stiligt! Bil åker. Ja, precis. Men med den här så glider man emellan. Det går ju inte jättesnabbt, men det blir ju fortare än att åka bil. Ja. Fredag, dagen efter. Och så att vi skickar, du ska in hit på måndag. Ja, vi börjar med upptagningen nu. Vi är bara 3-4 timmar sen. Nu är det sagt i alla fall. All right. Välkommen! Jag har alltid
jag behöver i fickan så... När man lyfter på masten